Green Noise är samlingsnamnet på en serie konstverk. Och de två som jag kommer att visa i höst, ett är ett ljudverk och det andra är, som jag ser det, en digital målning. Hela verket har sin upprinnelse för ungefär ett år sedan, eller längre. Jag fick reda på att i jordbruket så använder man en sorts sensor som läser av den gröna färgen på grödan. Och beroende på hur mörkt eller ljus den gröna färgen är så styr det hur mycket gödning man sprider ut så att man inte behöver släppa ut mer än nödvändigt. Jag tyckte det var så fint just det här att man väljer att läsa av den gröna färgen. Så jag ville använda det. Och i det här ljudverket så översätter jag då, istället för att översätta till mängd gödning så översätter jag avläsningen till ljud. Och ljudet som jag använder, det är min egen röst. Som jag har satt ihop olika ackord kan man säga. Baserat på hur man i historien tidigare har tittat på vilken ton olika färger har. För jag är inte den första som funderar på hur färg låter. Det andra verket, den digitala målningen, som ju också är, alla de här verken är ju en hyllning till naturen. Det är någon sorts utveckling av landskapsmåleri kan man säga. Och det verket, det digitala verket, det bygger på samma läsning som man gör med den här sensorn. Men istället för att översätta till ljud i det här fallet så kör jag det genom ett program som översätter det till min tolkning av den gröna färgen. Så det blir som ett sorts rutmönster som rör sig och uppdateras en gång i sekunden, precis som den här avläsningen sker. Och det blir som en abstrakt målning kan man säga, en sorts impressionistisk digital målning. Och det är intressant att jobba med olika människor från olika delar av yrkesvärlden. Just det här att samarbeta med tekniker eller programmerare eller lantbrukare. Det är väldigt spännande att möta alla de här människorna som tänker på ett sätt som är väldigt duktiga på sitt område, men det är ett helt annat område än mitt område. Och jag tycker också det är intressant vem som kommer att se eller höra det här verket. För det körs ju i fält. Det är ju, lantbrukaren kör sin traktor och då spelas det här ljudverket. Och det skulle kunna vara så att han eller hon är den enda som hör det här verket. Om man inte räknar med fåglar och andra djur. Men annars kan det vara sådana som är förbipasserande, sådana som bor i närheten. Och jag tycker det är intressant hur man kan visa konst utanför den urbana sfären. Vem är det egentligen som konsten är till för? Är det bara de som bor i stan eller är det andra också? En detalj som jag tycker är intressant, och det här kanske är mer personligt, är att jag brukar inte använda färg i min konst. Jag jobbar väldigt mycket i svartvitt och tecknar i svartvitt. Och att göra ett verk som handlar om den gröna färgen är något nytt för mig som också känns spännande.